20, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, kör! Växla! Kom igen. Håll i. Så du förvarning vänster. Yes. Här. Håll i, kör. Då är du förvarning höger. Bra. Du förvarning, vinkel vänster. Yes. Här, vinkel vänster. Och det här börjar svänga på. Så. Så blir vänster efter här. Bra. Kom igen. Vinkel vänster, här, vinkel vänster. Sten inner. Kom igen. Håll i, bra. Ligg i tvåan. Stå på. Höger här. Håll i. Håll i. Håll i spåren. Höger här. Håll i. Då är du förvarning, det blir hårnål höger. Yes. Här. Och med i farten. Bra, kom igen. Håll i. Kom igen. Förvarning, vinkel vänster. Svänger här också. Här och sten inner.
Bra. Bra mål.